Hej, vi är nu på Tumut River Brewing Company, vilket är en restaurang slash en bryggeri. Och det är egentligen ölen som de är fokuserade på. De har 24 olika sorters öl på tap. Och allting är liksom närproducerat, så allting är från antingen från närområdet, och är det inte från det så är det från Australien. Så de säljer inte ens Coca-Cola här, vilket är klockrent tycker jag. Så man säger, alla de här flaskorna, alla de här olika sorterna man kan få är liksom närproducerat och har massa olika intressanta öl. Så gillar man öl och gillar olika nya öl så är det här ett jäkla roligt sätt att bara komma hit och dricka massa olika sorter. De har jättegod mat, en cheese platter som var helt fantastisk. Jag rekommenderar den. Och de har lite så här tour, man kan gå på en tour. De visar, eller de visar runt lite och berättar om sina maskiner och sådär. Så det är intressant om man vill lära sig någonting. Så har de ett uteplats också med universums gosigaste hund. Kan vara universums gosigaste hund. Det är bara en fluffig boll som man bara sticker in handen i och bara fluffar en jättestor hund. Och det är asmysigt. Och sen har de massa mat och de har pizza och sånt där. Så är man hungrig, då går det att få käk här också. Så att det är jättebra ölbryggeri.